säger att han gillar. Så säger han. Gillar. Det står inga ord man ska. Men man måste göra sådär och så har man glaset här. Man tittar inte nära. Man måste ha det här. Här ska du ha det. Inte där. Vad? Man ska ha den där sidan här. Här. Mm. Nej! Ska jag visa? Mm. Det var jag som hittade dem. Men nu hittar jag den här. Nej. L-I-A. L-I-A igen. Så stort det. Vet du vad Adrian sa? Först sa jag så här. Ja, men faktiskt jag hittade de här och sa Adrian. Nu hittar jag det här. Så var det inte. Det var det inte. Ja, jag ska kolla. Det var inget att titta på. Nej. Ser du inget? Nej. Mamma, kan jag få tillbaka den där? Det är du. Apa dikit då? Vi ska kika till målfall. Vi ska lägga mormor. Nej, till målfall. Men de bor tillsammans, mormor och morfar.